okej. Okay. God morgon höll jag på att säga, men det är inte alls morgon utan klockan är 11.00 och jag befinner mig på Hotell Diplomat. Och jag är här för att testa bröllopsklänningar med mina vänner. Det är så sjukt. Jag ska alltså testa en massa bröllopsklänningar för att jag ska snart börja designa min egen bröllopsklänning. Och det känns... Det här är så sjuk känsla att nu är det dags för mig att testa bröllopsklänningar. Det känns helt galet. Om ett år gifter vi oss. Shit, vad sjukt. Men nu ska jag gå in i sviten och hänga med mina vänner och testa klänningar. Jag låste precis ut mig själv. Ingen vill släppa in mig. Det är ändå jag som ska testa. Hej! Du har ingen nyckel? Jo. Jo. Oh my god. How many gonna get married? Bara en? Bara en. Åh herregud. Du bara ser den här knappen. Men vadå, ska jag bara snurra den och sen ska jag bara släppa? Men jag tror du snurrar den lite grann. Jag är ju lite nervös. Det kanske går så här också. Jag tänkte bara så. Inte upp så här. Kom igen då! Jo, det var okej. Slow-mo! Jag blev ingen. Jag gick upp telefonen. Jag skulle inte vara sen. Jag den är lite för stor, men om den hade varit bra. Den var fin i bröstet. Mm, jättefin. Ja, jag tyckte den var nice. Är det någon grej där, eller? Va? Ett spännande. Jaha, jag fattar. Ja, men det blir ju värsta klänningen sen på festen. Det är så här så blir det. Den kan ha i huvudet nu. Exakt. Vi vill se. Ja, du gillar inte att det är stängt här uppe, ja? Nej, och jag vill inte ha långa. Nej. Men det var väldigt fint på ryggen. Mm. Ja, ryggen var så, så här kan man också ha så att den är genomskinlig. Jag missar att man kan dra en kedja i sitt knappar som det tar. Bara. Ja, så nu är jag ute ur den här klänningen. En sak som är säker, ingen klänning med knappar. Det här tog typ 20 minuter. Lite djup i ryggen, knappen är så tajt. Hur ska det vara? Men jättefin. Ja, det är lite veckad. Sängen då? Jag tycker det är fint att man har uppsatt. Mm. Fast alltså, hår är ju så fint, Nicole. Nej, jättevackert. Ja, verkligen. Kolla, det är så nytt. Men den här var, alltså kjolmässigt var den också väldigt fin. Mm. Alltså det är ju som den andra ganska lite. Det är lit. Jättefin när det är spets på tyllan. Ja. Med applikationer. Gud, det kan vara några ord, jag bara... Vilken hans. Det här är mer efter festen typ. Kort. Så det är nu jag ska Det går väldigt mycket folk här nere. Okej, det kommer bara en folkmassa sen ska jag göra. Det kommer. Alltså jag hoppas den poppar nu. Kolla, de tutar till mig för mig. Woho! Det är det bästa steget. Det är lite ograserat. Det ser fett kul ut. Bam! Är jag full?
Två till. Den här. Fem till. Sju till. Nej, den bara han ska vi prova igen. Oh my god. Den var så. Kämpa nu, Carl. Kämpa. Kom igen nu. Elin. Oj, vad fin. Jag kan vilja ha hjälp. Åh, oh, fin i ryggen. Det är superbra knappar. Varför gör man energi här? Varför gör man så här många knappar? Nej, jag är inte kommer de här med dotter får. Så där. 50 år senare, jag har redan hunnit gifta mig. Knapparna knäppta. Men här är det ser inte fräscht ut. Du ser, det blir vitt men det ser liksom det blir mer. Men det här skiftar ju i rosa. Varför dricker du inte? Vem var den här stycken han heter? Ja, thank you. Oj, nej. Antiklimax. Antiklimax, skoja bara. Alltså, det där var sjukaste någonsin. Vi blev utslängda från vår Uber för att han ville att vi skulle betala extra fastän man har fått ett fast pris i appen. Så vi blev utslängda och nu är vi sena till vår brunchbokning på Miss Clara. Vi skulle vara där för 10 minuter sedan och nu har vi fått beställa ny Uber, eller två nya Ubrar, för fanns ingen stor som kom om 5 minuter. Men jag ringde och pratade med dem och de sa att det var lugnt, så det är skönt. Det var så kul att testa bröllopsklänningar, men väldigt, väldigt jobbigt faktiskt. Efter typ kanske, ja men efter 10 klänningar så kände jag bara så här. Åh herregud vad det här är utmattande. Men jag hade jätteroligt med mina vänner. Så nu ska det bli nice med lite mat i magen. Jag åt faktiskt ingen frukost idag, så det var lite dumt. Så jag har bara druckit champagne och ätit godis. Och nu äntligen får jag med lite riktig mat från Miss Clara. Så det ska bli fett nice. Hejdå! Här står vi. Här står vi och väntar. Den nya taxichauffören, han är inte, man behöver inte vara så bra för att han är inte så låga vänliga nu alltså. Han ska typ vara här nu. Kommer. Ska det här i hand? IBU. Iber? Kommer snart, en minut. Då hoppas vi då att den här Ubern vill ha oss. Vad tror ni? Jag hoppas. Nej. Ska jag på fram? Hej hej! Ska vara extra trevliga. Hej hej! Dags för lite brunch. Oh, gud vad gott. Är ni taggade? Yes. Är du taggad? Ja! Ja! Mat! Skål hörni, för ni kom! Ja. Skål! Skål! Hemma igen. Jag tog en liten bzzt hem. Och varje gång man tar en sån så känns det som att man ska dö. Det är så bumpy och läskigt. Men det går snabbt och det är billigt och bra för miljön. Jag är mätt efter brunchen. Det var riktigt bra. Miss Clara är alltid väldigt, väldigt bra. Men nu ska jag hem till Erik och Franken. Jag kom nyss hem, men sen när jag satt i soffan så insåg jag att jag hade 2 paket att hämta ut på posten. Och i och med att det är lördag idag så stänger postombudet mycket, mycket tidigare. Så jag måste hämta det nu. För att imorgon söndag så åker jag, Erik och Frank till
Spanien. Så jag måste hämta dem nu, annars så kommer de returneras till avsändaren. Så jag måste och hämta dem nu. De stänger om en kvart. Så jag måste verkligen köra snabbt. Så där, nu är paketen upphämtade. Det här har jag ingen aning om vad det är. Men det här vet jag vad det är, för det är ett set som jag beställde från Gina som kommer vara super super snyggt nu till Spanien. Och nu var jag egentligen förbi ett apotek, för jag kom på att jag var hos läkaren för att jag har fått lite så här konstiga utslag på armarna. Och har fått en typ krämtvål för det. Men jag hade helt glömt bort det. Jag fick den utskriven i typ onsdags, men jag hade helt förträngt det. Och nu var jag förbi apoteket nära hem, men de hade såklart inga i lager. Så nu har jag fått en lista på vart den här finns. Så jag måste åka förbi apoteket på centralstationen och hämta upp den. I och med att vi drar till, som sagt, Spanien imorgon. Men vårt flyg går klockan 11, så vi måste åka hemifrån ganska tidigt. Eller inte ganska tidigt, men innan alla apotek har hunnit öppna. Så jag måste få det gjort nu. Yes. Nu är det bara att köra. Nu har jag den! Woho! Skönt att den fanns på apoteket. Nu blir det raka vägen hem. Och sen så ikväll, eller ikväll, det är redan kväll för klockan är snart kvart över sex. Så ska vi hem till mina föräldrar och käka middag för att min pappa fyller år idag. Så det är kvällens planer. Jag fick precis de sista bilderna och videosarna från mina vänner skickade till mig idag från provningen, klänningsprovningen. Och jag kom att tänka på att jag har liksom, jag har inte haft tid idag att hinna liksom sitta med och snacka. Så jag tänkte att nu innan jag drar hem så är det perfekta tillfället. Och det är så kul att ha de här bilderna och de videosarna. Det känns liksom helt galet att jag idag testade bröllopsklänningar. Jag kan liksom, det är fortfarande så overkligt för mig. Men jag fick ändå väldigt bra inspiration efter idag. För som jag berättade så ska jag designa min egen bröllopsklänning. Men behövde ju testa då en massa olika för att hitta vad jag absolut inte vill ha och vad jag lite mer vill ha. Men det jag har kommit fram till är att jag definitivt vill ha en djup urringning i ryggen. Gärna så djup som det bara går. Jag tycker det var riktigt, riktigt fint. Och sen så vill jag ha antingen off shoulder, som den här klänningen. Den såg ni i videon också, men som den här. Och jag vet inte, jag tyckte det ser så fint avslappnat ut. Och om jag inte kommer ha off shoulder så vill jag nog ha ett axelband, men som inte är så tunt utan lite tjockare liksom. Jag ska se om jag hittar en bild jag tog på en klänning jag tyckte om som hade ett fint axelband. Den här. Jag tycker att den här var väldigt, väldigt fin. För den, jag vill nog inte ha ett spagettiband på min klänning. Om jag skulle välja att ha det. Utan jag vill nog ändå ha ett lite, lite tjockare band. Så det kommer jag ha. Off shoulder eller axelband. Jag kommer inte ha långarmad eller trekvart. För att det kommer bli alldeles för varmt i maj i Italien. För att ha det. Och sista grejen jag kom fram till idag var att jag vill nog ha knappar på ryggen. För det är väldigt, väldigt fint. Men jag vill inte ha riktiga knappar, utan jag vill att det är en typ en gömd dragkedja, men att det ser ut som att det är knappar. För att jag testade ju typ 3 klänningar idag som hade riktiga knappar, som man var tvungen att knäppa upp och knäppa på liksom. Och det var så jävla jobbigt. Bara det tog skit lång tid. Så det vill jag inte ha. Och ja, utöver det så vet jag inte så mycket. Jag vill nog ha en V-ringad klänning fram. Ja, det är typ de 4 grejerna. Det var 4 grejer, det var inte 3, utan de 4 grejerna som jag efter dagens klänningsprovning har kommit fram till. Resten får vi se när jag sätter mig ner för första gången med min designer. Det ska bli så spännande. Vi har vårt uppstartsmöte för att designa min bröllopsklänning nu i slutet på maj. Så jag ser
så fram emot det. Det ska bli så sjukt att jag ska få sitta med någon och designa min framtida bröllopsklänning. Så galen känsla. Men nu måste jag hem. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a babbo, tanti auguri a te. Dai in torta. Alltså vi har en till vi kan plocka fram. Jonas får ju då. Grattis. Congratulations.